Jag har alltid tyckt väldigt mycket om matte. Jag heter Anna Samuelsson. Jag har pluggat matte på Göteborgs universitet och jobbar nu som konsult på Advectas. Jag har läst matte på GU i 5 år. Allt från ganska tekniskt och åt programmeringshållet till statistik och sannolikhet och dataanalys av olika slag och mer teoretisk och nästan till filosofisk matte så och dricka kaffe och diskutera vad ett tal egentligen är. Men jag tycker att matte är roligt för att det ju är en väldigt ren form av problemlösning. Jag får ett problem som på något sätt handlar om logik och får lösa det. Jag jobbar nu som konsult inom data science på ett företag som heter Advectas och träffar olika företag för att diskutera fram och sen utveckla olika tekniska lösningar för att få deras verksamhet att bli bättre. Mer specifikt så använder jag optimering, statistik och annan matte i mitt jobb, men jag skulle säga att det främsta jag lärt mig på utbildningen är problemlösningsförmågan och att kunna ta mig an problem på många olika sätt. Jag heter Anna Samuelsson och studerade matematik på Göteborgs universitet. Är du nyfiken på matematik? Kolla in matematikprogrammet på Göteborgs universitet.